Pelle Strindlund är en ovanligt välutbildad man som medvetet valt att inte söka sig till ett vanligt jobb. Istället har han lagt nästan allt krut på kampen som freds- och djurrättsaktivist. Och har olagligen både stulit slash räddat djur och brutit sig in hos vapentillverkare och gjort vapen obrukbara. Något han också suttit inne för. Nu är han aktuell med Jordens herrar, slaveri, djurförtryck och våldets försvarare. En bok som argumenterar för att människor ska se djur som medvarelser snarare än några att exploatera eller äta upp. Intervjuar gör Birger Schlaug, för detta språkrör för Miljöpartiet. Hur kommer det sig att du har skrivit en bok om slaveri och djurförtryck? För att jag vill visa att dagens djurförtryckare har samma skrot och korn som slaveriepokens förtryck av svarta afrikaner. Konkret, hur är likheterna rent konkret, menar du? Det finns en rad likheter. Dels när det gäller ideologin bakom förtrycken. På 1700-talet tänkte man sig att samhället var en pyramid där de där uppe hade rätt att exploatera de där nere. De där uppe, det var vita, och de där nere var svarta afrikaner. Den här ideologin lever kvar idag, så vi tänker att samhället är en pyramid och vi där uppe, homo sapiens, vi har rätt att exploatera de där nere, de andra arterna, grisarna, hönorna, kossorna. Det är också samma metoder som återkommer. Slavar fraktades långa sträckor, djur fraktas långa sträckor. Slavar skildes från sin avkomma, djur skildes från sin avkomma, till exempel i mjölkindustrin när ko och kalv tvingas isär för att vi ska kunna exploatera korn att producera mjölk. Det är samma argument som återkommer, till exempel att de som är avancerade har rätt att exploatera de som anses som primitiva. På 1700-1800-talet då tänkte man sig att vita europeer, vi är avancerade, vi har operahus, vi har treenighetsläran. Svarta afrikaner, de är primitiva, de trummar på stockar, knäfaller inför stenar och så vidare. Därför så har vi, de avancerade, rätt att exploatera de primitiva. Idag tänker vi att vi, homo sapiens, vi är avancerade. Vi kan bygga katedraler, vi kan bygga datorer. Medan djuren, de är primitiva, de gör ingenting sånt. Därför har vi rätt att exploatera dem. Just det, här är väl en gammal tanke från Aristoteles i princip, det här med rangordning och allt sådär. Det är en urgammal tanke. Är inte människan en rangordnande art? Vi måste rangordna för att överhuvudtaget klara det av verkligheten i vår hjärna. Men vi bör inte rangordna samhället. Slaveriet är ett avskräckande exempel där hur självklart människor tyckte det under århundraden. Det var fullständigt självklart att slaveriet var en god ordning. Det var den enda tänkbara ordningen. Men ser du ingen moralisk skillnad mellan att förtrycka en människa och förtrycka en gris? Nej, det finns ingen skillnad där. Ingen moralisk skillnad? Båda förtrycken är förkastliga och vi bör avveckla vår delaktighet i förtryck. Det är lärdomen från slaveriet, att det går att avveckla förtryck och organiserad brutalitet fastän den är rotad sedan århundraden. Och där ska vi nu ta med oss och avveckla djurförtrycket, trots att det också är rotat sedan århundraden i våra samhällen. Du skriver så här att de som upprätthåller förtryck kan uttrycka godhet. Hur menar du? Jo, men det är ju så att slaveriet upprätthölls inte av onda människor som ville det onda, utan det var ofta hyggliga och trevliga personer. Charles Darwin beskriver sin resa till Sydamerika, tror jag 1832, hur han bodde hos en godsägare i Brasilien. Han fick se hur den här godsägaren skulle sälja slavar och splittra familjer. Då. Det var så man gjorde. Och Darwin var chockad av detta, för han tyckte slaveriet var brutalt. Men han understryker också att den här godsägaren, han var en ovanligt trevlig och människovänlig person. Och så är det också idag, att djurförtrycket upprätthålls inte av onda personer som vill det onda, utan ofta av hyggliga och trevliga personer. Du menar att det är normen som ser ut som de gör? Då? Ja, just det. Ja. Man köper och slår upp mjölk till sin dotter för att hon ska få starka ben. Men du har ju själv druckit mjölk och sådär. Jag citerar i boken så här. Det var en av mellandagarna 1994. Familjen var samlad. Det började som en lunch som andra. Jag slevade upp grytan. Vad hände sen? Sen så fick jag en ingivelse att nej, jag ska inte äta de här kycklingmedaljongerna. Så jag ställde upp dem längs tallrikens högkant. Hur blev reaktionen då?
Ja, mina föräldrar och mina syskon undrade naturligtvis varför inte jag åt av köttet. För vi var en köttätande familj, precis som alla andra i min bekantskapskrets var. Och då fick jag förklara att jag vill inte vara delaktig i exploatering. Det långa svaret på den frågan, det är ju den här boken. Mm. Men du hade varit engagerad tidigare, både politiskt och ideellt på olika sätt. Eller hur? Ja, visst. Så du var lite alternativ redan innan? Jag var väldigt engagerad. Jag levde för samhällsförändring. Jag hade jobbat med fattiga i Texas, bland utsatta barn i Belgien. Var väldigt politiskt engagerad. Trodde att jag var väldigt insatt och väldigt medveten. I själva verket hade jag en stor blind fläck. Det våld som djur utsätts för. Har du några blinda fläckar kvar? Säkert. Kan du ana någon? De känner man ju inte till. Det ligger liksom i sakens natur. Precis. Tyvärr. På baksidan så presenteras du som icke-våld, baksidan av boken, som icke-våldsutövare i freds- och djurrättsrörelsen. Hur utrövar du icke-våld? Ja, det kan ju inte vara ett jobb att göra det, menar jag. Ja, jag bor i ett icke-våldskollektiv tillsammans med andra aktivister. Och det menar som ett icke-våldskollektiv? Jag menar, jag slår inte min fru och min fru slår inte mig heller. Nej, just det. Det är icke-våldsboende på något sätt. Vårt icke-våldskollektiv heter Gandhi och vi följer Gandhis princip om att man måste ingripa mot förtryck och man ska avveckla sin delaktighet i förtryck. Och kollektivet heter också Gandhi. Precis. Hur många är ni? Tre personer. Men vi vill gärna bli fler. Ja. Du har hamnat i fängelse några gånger. Varför det? Ja, inspirerad av Gandhi så menar vi att man måste ingripa mot brutalitet även om man måste trotsa lagen. När man bryter mot lagen med civil olydnad, då är det samtidigt viktigt att visa respekt för alla, även de som upprätthåller orättvisan. Så att när vi har tagit oss in i djurfabriker och befriat burhönor och fört dem till nya hem på landet, då har vi lämnat kvar en chokladask till burfabriksägaren och understrukit i ett brev att vi vill inte dig någonting ont, vi gör detta för hönornas skull. Men eftersom vi står för våra handlingar så är det lätt att dra sig inför rätta. Så på så sätt har jag hamnat i fängelse några gånger. Bland annat så var du åtalad för att ha avrustat ett vapen på Bofors i Karlskoga. Mm. Vi ska se en liten snutt från rättegången. Kan vi säga att du var också på Boforsområdet i Karlskoga på morgonen den 16 oktober? Ja, visst. Och du var där tillsammans med Laska? Stämmer. Ja. Känner du igen den beskrivningen att du och Laska klippte upp stängslet, den här avbitartången som man hittade i din ryggsäck? Ja, det var precis vad vi gjorde. Vi pratade om det på häktningsplaneringen. Ja. Vad händer så att säga om du nu blir släppt? Ja. Sluta förstöra egendom hos Bofors eller har du för avsikt att fortsätta? Ja, just det. Jag betraktar mig inte någon som förstör några vapen utan som förbättrar vapen. Vapen som inte kan användas för att döda, de är förbättrade, inte förstörda. Jag har aldrig sett någon åtalad se så glad och nöjd ut. Och hur kommer det sig att du kan vara så förnöjsam där du sitter? Ja, vi var ju väldigt nöjda med att vi hade lyckats ta oss in på den här vapenfabriken och oskadliggjort de här vapnen som skulle levereras till Indien som skulle använda dem i en militär konflikt i Kashmirområdet. Så vi var glada och stolta över vår handling. Vad fick du för straff? 3 månaders fängelse. Skadestånd också, eller? Ja, just det, på ett par hundratusen. Vilket är värst, att sitta i fängelse för sin övertygelse eller att bli skadeståndsskyldig och kanske aldrig kunna skaffa ett eget hus eller någonting sånt där? Ja, jag tycker inte någonting av det är särskilt illa. Skadeståndet innebär ju att vi i vårt kollektiv lever på existensminimum eftersom om vi tjänar pengar så tar kronofogden dem och skickar dem till vapentillverkare och det vill vi naturligtvis inte. Men det ser vi som ett sätt att staten hjälper oss att leva i enkelhet. Vi ser glädjen i att leva ett materiellt enkelt liv och istället engagera oss för samhällsförändring. Men även om du och dina vänner skulle ändra uppfattning och vilja leva ett mer materiellt rikt liv, så kan ni aldrig göra det. Nej, man kan säga att staten hjälper oss även där från att korrumperas, kan vi väl säga, och lämna den ideella banan. Det är riktigt. Mm. Det du och dina vänner ägnar er åt inom citationstecken, det är ju då civil olydnad. Och det där med begreppet civil olydnad, det
Det är ju viktigt att ha klart för sig vad det betyder. Kan du utveckla det lite grann? Ja, det är för en god sak trots lagen att göra det icke-våldsligt öppet, att stå för sin handling och göra med respekt för alla, även de som upprätthåller orättvisor. Alltså inte göra något och sen gömma sig eller göra det anonymt? Nej, just det. Där man står för sin handling. Ja, men då säger du att det ska vara för en god handling. Mm. Vem är det som avgör vad som är gott och inte? Ja, men många kanske tycker, eller det finns i alla fall folk som tycker att stänga av vattnet till en flyktinganläggning och skrämma iväg dem, det är också gott. Mm. Ja, det finns bara ett svar på den frågan. Vi måste vara en själva avgöra det. Vi kan liksom inte ansöka till en myndighet och fråga när är det okej att ta lagen i egna händer, utan det får vi avgöra själva, använda vårt förnuft naturligtvis också i samspråk med andra, låta vår uppfattning brytas mot andras med en annan uppfattning. Men civil olydnad kan ju också användas ur ett perspektiv som är ont, rent av antihumanistiskt. Absolut, så är det. Men så är det med alla politiska metoder. De kan alla användas för dåliga syften. Finns det någon civil olydnad någon gång som har påverkat samhället? Det finns en mängd sådana exempel. Många av de demokratiska rättigheterna i Sverige växte fram tack vare civil olydnad. Nästan alla skulle jag säga. Ja, visst, strejkrätt till exempel, det var ingenting som riksdagen hittade på, utan det var modiga arbetare som gick ut i strejk trots att det var förbjudet. Religionsfrihet växte fram tack vare att modiga frikyrkomänniskor trotsade de lagar som förbjöd att de skulle samlas och läsa Bibeln. Jag menar, det är så demokratin i hög grad har vuxit fram. Mm. Ett dilemma, jag har suttit i riksdagen en gång i tiden och där stiftar man lagar. Mm. Är det rimligt att en riksdagsledamot ger sig ut och begår civil olydnad för att förändra lagarna som man själv har varit med och stiftat? Det tycker jag låter jättebra om riksdagsledamöter gjorde det, naturligtvis, för en god sak. Det skulle jag välkomna. Det tycker jag. Det tyckte inte alla, kan jag berätta. Det kan jag. att släppa ut minkar har ju blivit något av, inte vana, men det har blivit ett sätt att påverka debatten och påverka livet för minkarna. Hur ser du på det? Nej, jag tycker inte man ska göra det. Varför det? Nej, därför att släppa ut ett stort antal minkar i naturen, det är inte bra för ekologiska samspelet. Men det är också så att minkarna utsätts för ett fruktansvärt lidande i sina stålburar. En mink tvingas in i en stålbur, liten som ett uppslagen kvällstidning. Det är ett extremt lidande för svenska minkar utsätts för. Så att det inte är värt. Jag menar, många som släpper ut minkar, eller några av dem, menar ju att för den goda sakens skull är det värt att de här minkarna som släpps ut dör ganska fort. De blir överkörda eller dör av matbrist eller sådär. Det är inte värt det alltså för att få stopp på minknäringen. Jag tror att det finns bättre sätt att få stopp på minknäringen. Ja, jag var väldigt upprörd en gång som riksdagsledamot. Efter valet 1998 så satt jag i förhandlingar med regeringsfolk om bland annat pälsdjursfrågan. Mm. Och vi var överens om att faktiskt informellt att pälsdjursfarmandet skulle upphöra i Sverige. Nästa dag så stod det i dagstidningen att man hade släppt ut minkar och regeringen backade. Mm. Snacka om att vara kontraproduktivt. Mm. Talar du med de här människorna som släpper ut minkar och så där och förklarar att det kanske inte är så lyckat? Jag känner dem inte personligen, men vi har debatterat i tidningar till exempel. I ingressen kunde vi höra att du var väldigt välutbildad, och det är du. Du är bland annat har magisterexamen i religionsvetenskap. Hur kommer det sig att du intresserade dig för just religion? Ja, jag tycker religion är ett väldigt intressant ämne, och det är också intressant hur religion kan användas som ett medel för befrielse och kamp för rättvisa, hur religion kan användas för att upprätthålla förtryck. Där är ju slaveriet och djurförtrycket ett bra exempel. Idag så finns det en minoritet kristna som anser att man bör vara vegan och djurrättslig i Sverige. Organiserad i föreningen Vildåsnan till exempel. Men de allra flesta anser att det är okej att upprätthålla djurförtrycket, äta djur och så vidare. Och så var det också under 1700-1800-talet. Det fanns en liten rörelse av aktivister som sa att slaveriet är fel, men de allra flesta
kristna biskopar, teologer ansåg att slaveriet är helt i sin ordning, det är av Gud inrättat, det är nödvändigt och så vidare. Du skriver så här i boken att djur har inte möjlighet att trösta sig själva genom religiösa föreställningar till skillnad från ofria människor. Mm. Innebär det egentligen att det kan vara värre att förtrycka djur än att förtrycka människor? På vissa sätt så kan det vara så, det är alldeles riktigt. Tror du inte att folk som hör det blir väldigt upprörda? Folk blev väldigt upprörda på 1800-talet när människor klev fram och sa att slaveri är problematiskt, slaveri bör avvecklas. Det var ju så att slaverimotståndarna, när slaverimotståndet växte fram i slutet av 1700-talet, då ansågs det på många sätt att det var skandalöst att motsätta sig slaveriet. Slaverimotståndarna betecknades som intoleranta, de var okunniga, de var farliga, de var extrema. Och det intressanta är att detta sätt att marginalisera samhällskritiker, det återkommer idag när veganer och djurrättsaktivister betecknas som extrema, okunniga, farliga och så vidare, självrättfärdiga. Jag tror att du skrev också i boken att de som företrädde antislavrörelse, de uppfattades som djävulens språkrör i stort sett. Ja visst, för slaverianhängarna var ju saken klar. Bibeln accepterar slaveri, Jesus accepterade slaveri. Jag menar, hur kunde man ifrågasätta slaveri då? Det här var ju på 1700-1800-talet när västerlandet präglades av fromhet och kristendom. Och för många kristna är det ju samma sak idag, att Jesus tror man åt fisk och animalier, därmed är saken klar, därför kan vi också göra det. Trots att, om vi tar fiske till exempel, innebär ett extremt lidande för ett extremt stort antal individer. Fiskar hovas upp i tiotusentals, de kläms till döds i näten eller så kvävs de, till döds när de vräks ner på trålarnas däck. Hur många är det som utsätts för detta? Ja, nu har det kommit en uppskattning av detta. Varje år dras det upp i världshaven någonstans mellan 1000 miljarder och 3000 miljarder fiskar som alltså plågas till döds på det här sättet. Mm. De flesta mals ju ner för att bli mjöl i animalieindustrin, alltså att bli foder. Och ingenting av detta behövs. Det är ett extremt lidande för att producera en produkt som idag ingen behöver, nämligen animalier. Vi kan leva som veganer idag och därför så behöver vi också göra det. Men du, alltså Gud sa ju till mannen och kvinnan enligt skapelseberättelsen, härska över havets fiskar och himlens fåglar och över alla djur som myllrar på jorden. Mm. Är det inte det vi gör när vi käkar upp djuren? Inte alls. Det är väldigt intressant att ta upp den där passagen. Det är på Bibelns första blad. Samma passage så framgår ju tydligt att människor ska livnära sig på vegetabilier. Mytens Adam och Eva. Jag understryker att det är en myt detta. Det är ju inte en historisk redogörelse för fakta i förflutna. Mytens Adam och Eva var ju veganer. Och det tog djurrättsliga kristna fasta på i början av 1800-talet och sa att vi som lever idag ska också vara växtätare. Och faktum är att den moderna vegetariska och veganska rörelsen uppstod ur detta kristna samfund i början av 1800-talet som sa att vi ska låta oss inspireras av skapelseberättelsen som säger att vi ska härska över jorden, härska över djuren som rättfärdiga kungar. Och rättfärdiga kungar äter inte djuren. Du har skrivit om djurrättsteologi. Mm. Vad i herrans namn är det? Det har jag skrivit tillsammans med min hustru Annika Spalde. Ja, det är den här tanken att kristen tro kan inte innebära att det är okej att förtrycka. Lika lite som det var okej att förtrycka slavar är det okej att förtrycka djur. Så då går man igenom den kristna teologin och ser vad finns det för resurser i den för att stödja ett djurets engagemang istället för att stödja exploatering av djur som de allra flesta kristna gör. Men vad ska man göra då rent konkret för att komma till rätta det här? Ska man demonstrera utanför grisfarmer? Ska man släppa ut alla grisar? Vad ska man göra? Mm. Du kan ju inte få oss alla att sluta äta kött så fort.
Det kommer inte gå över en natt naturligtvis, men inte heller kampen mot slaveriet var någonting som gick på en natt eller några år. Utan det är klart att det kommer att ta tid, men målet måste bli att vi blir ett veganskt samhälle. Så det viktigaste vi kan göra är att sluta hitta på ursäkter för att äta djur och istället gå och köpa en vegan kokbok och börja testa nya recept. Mm. Men de här djuren som människan har manipulerat med under århundraden och årtusenden, till exempel tamgrisen, den klarar sig ju inte ute i skogen. Nej, naturligtvis ska vi inte släppa ut tamgrisar i skogen. Det kommer bli så att i takt med att allt fler blir vegetarianer och veganer, då kommer produktionen av animalier minska och produktionen av vegetabilier att öka. Det innebär att det kommer att födas upp färre och färre grisar tills vi har nått målet. Inga grisar i någon kommersiell animalieproduktion. Men i världen är det väl tvärtom, att det är allt fler människor som äter allt mer kött? Ja, det är en negativ trend. Länder i Asien, Kina till exempel, de härmar våra matvanor, våra animaliska matvanor. Det är ett stort problem och det är ännu ett skäl för oss att lägga om kosthållning och röra oss mot ett veganskt samhälle. Mm, ser du människan som en art bland andra arter? Det är klart att vi är en art bland andra arter. Är vi den högsta arten, den mest utvecklade arten? Jag tycker inte att vi ska rangordna på det sättet. Vi är en art som har unika förmågor. Framförallt så har vi en väldig makt över andra arter. Och den makten kan vi använda för att exploatera djuren. Men de har ingenting att sätta emot. Vi spärrar in hönor i Sverige, 2 miljoner i trånga burar som inte kan sträcka på vingarna. 150 000 mjölkkor står fastbundna 8-10 månader i sträck på betonggolv. 3 miljoner grisar står på betonggolv. Jo, men korna får ju komma ut på sommaren. Det ska de vara glada för, tycker du, att efter att ha stått 8-10 månader och inte kunna göra någonting mer än att resa sig upp, lägga sig ner. Det är ett extremt lidande som vi utsätter mjölkkor för. Men detta kan vi göra. Djuren har ingenting att sätta emot. Jag menar, vi har makten över dem, så visst kan vi exploatera dem. Men vi kan också välja någonting annat, att avstå från att exploatera dem. Och det är så jag tycker vi ska använda vår makt över djuren. Precis. Men människan är ett djur bland andra, säger du. Och jag håller med dig. Och djur äter djur. Varför ska just djuret människa inte få äta djuret höna? Nej, just det. Precis. Så använder man ju argumentet på 1800-talet för att försvara slaveri.